Välkomna tillbaka till Dolda Utehimmen. Idag är vi i Ekeby Borna, som ni ser här bakom mig. Och Ekeby Borna kyrka är grundad på 1100-talet. Först byggdes ett långhus och sedan byggdes det här tornet som ni ser bakom mig. Och det här är ett väldigt brett, fyrkantigt torn som var ganska vanligt på den tiden. Man använde ofta tornen både som bostad och för förvaring och även till försvar. Och man tror att det är någon i Folkungaätten som har grundat kyrkan, och de bodde antagligen där Ulvåsa slott ligger nu idag. Det låg inte där då på 1100-talet. Men vi ska gå in och titta lite närmare i kyrkan så får ni se hur det ser ut. Så, nu är vi inne i vapenhuset. I den här kyrkan så ligger vapenhuset på den nedersta våningen i tornet. Och tornet är från senare delen av 1100-talet. Och här har man ett tunnvalv. Och man kan också se hålen från där repen till klockorna gick ner en gång i tiden. Här kan man se att det har funnits fyra hål. Vi har också här uppgången till tornet och Birgittas kammare. Men det kommer vi besöka lite senare. Och sen har vi också en äldre dörr. Den härstammar antagligen från 1100-talet. Den är i trä med järnbeslag. Den har då antagligen suttit på den södra väggen. För att man har haft ingången där en gång i tiden. Men nu går man som sagt var in genom tornet. Ja, nu har vi kommit in i långhuset. Och här är det en läktare som man kan sitta under här. Och sen är det träbänkar, ganska smala i den här kyrkan. Och här är de faktiskt numrerade. Det har vi nog inte sett förut i någon kyrka att det är skrivet nummer på. Det var så att olika gårdar hade olika bänkar de fick sitta i. Och ju finare man var, desto längre fram fick man sitta. Och sen blev det sämre och sämre ställt längre bak, och längst bak fick de som helt enkelt inte ägde någonting sitta. Och den här kyrkan har valv. Valven är slagna på 1400-talet. Och som ni ser så kanske jag ser bekant ut ifall ni har sett våra tidigare avsnitt. Och det är för att det är samma personer som har slagit och målat de här valven som har slagit och målat dem i Hageby Höga kyrka. Så det är grått och sen lite terrakotta färgat. Och sen är det ranke med blad upp hela vägen längs med hibberna. Och det här är korsvalv, det är inte tunnvalv som det var ute i tornet. Kyrkan är förlängd framåt under medeltiden. Så den var mycket kortare från början. Och antagligen slutade den här någonstans. Och man hade då altaret här borta någonstans mot nordväggen. Här har vi ju idag nu predikstolen. Den ser väldigt liten ut som ni kanske ser den. Man går in ifrån sakristian och sen är den ganska liten där uppe. Vi har också ett litet roligt fönster här. Som ser ut lite som en tunnel. Koret här är ju ganska stort, det är ganska långt kor. Det finns också sittplatser här längst fram. Och här framme har man haft tidigare till altare, men det är nu borttaget och man har det här altaret under altartavlan. Den här altartavlan, det kanske ni tycker ser lite bekant ut stilen, och det är för det är Per Hörberg som har målat den här altartavlan. Vi har sett tidigare, han har målat i Västra Stenby
Han har målat den i Lönsås, han har målat den i Godegård bland annat. Och han var väldigt produktiv här i Östergötland och gjorde väldigt många altartavlor. Den här är väldigt mörk, men den föreställer den sista måltiden. Vi kan också se framme i koret att vi har kormålningar. De här är ju ganska lika de som vi såg i Fornåsa tidigare. Och det är ju olika biskopar. Och vi har här också mot nord Sankt Sigfrid som vi såg i Fornåsa. Med ett kar med tre huvuden. Det är de där som badar badtunna egentligen. Ja, och nu har jag faktiskt läst på. Jag har läst på varför det är så. Och det var så att Sankt Sigfrids bröder blev dödade. Och man hittade deras huvud flytande i en sjö. Så det är hans tre bröder han har där i ett kar. Sen så är det lite intressant med triumfbågen här. Det har man i många av de medeltida kyrkorna en triumfbåge som skiljer koret från resten av kyrkan. Och därför på den här sidan var det det fromma och heliga. Och på andra sidan triumfbågen så var det lite mer syndiga. Eller ja, det var ju då församlingen. Och då är det så att på den här sidan så har man alla dygder representerade. Som ödmjukhet till exempel. Och på den andra sidan har man alla dödssynderna representerade. Och de har faktiskt valt här att på den här sidan är alla dödssynderna representerade av män. Och på den här sidan är alla dygderna representerade av kvinnor. Det var så lämpligt. Ja. Här är någon som rider på en åsna liksom och håller någonting mot huvudet. Det var synd. Ja. Men vilken, det kan vi ju fundera på. Det ser ut lite som man håller en mobiltelefon eller ja. En stor, en iPad kanske. Nu har jag kollat upp lite här och den längst ner här, mannen på en åsna, han har sitt huvud mot en bok. Och den betyder lättja. Ja, ah, det var inte en mobiltelefon, men det kunde ha varit. Ja, det kunde ha varit det faktiskt. Ja, det... Idag hade det varit en mobiltelefon. Ja, med Instagram eller någonting, sitter ja. Och kollar. Här finns det en väggmålning, en väldigt stor väggmålning. Det är Maria och det är Jesus och det är Maria Kröning, den här föreställer. Och under den här väggmålningen så är det ett sånt här skåp och det är ett sakramentskåp. Där hade man vinet och brödet för. Och nu får vi nästan Kalle komma närmare här, så vi ser det. Men här inne, vi ska nog inte öppna ifall det går sönder. Men, jo. Här inne är det målat på tät. Och man tror att det är det gamla innertaket ifrån kyrkan som man hade innan man valvslog det på 1400-talet. Man har sparat vissa bitar av taket. Ja. Alltså. Okej. Okay. Så väldigt gammalt målat. Här har vi som sagt ett gravkor. Det är byggt runt 1600. Och det var släkterna Ige Sparre. Nu får ni... jag kan ha uttalat namnet fel. Sparre är säkert borde uttalas som en Ige eller Bilke. Eller Bjelke? Bjelke. Ja, heter han Bjelke? Det tror jag. Bjelke då? Hans namn står där. Han byggde det här koret för han tyckte begravas här. Och han bodde nere på Ulvåsa. Men han var osams med kungen, det var Karl den IX. Och det slutade med att han blev fängslad och sen blev han också avrättad uppe i Stockholm. Och han blev ju begravd där. Så. Men hans gravkor finns kvar och här har man begravt flera från familjen Sparre. Och de ligger inte här i, utan de ligger här under golvet. Och den kan vi inte öppna. Kan man inte prova? Öppna. Vi kan prova. Ta i då. Ja, men den är jättetung. Ja.
de får vila. Den här saken som står här, det är en gravtumba. Den har varit nedmonterad. Och sen har man monterat upp den igen. Och den här är ju väldigt dekorativ. Och här på sidan så kan man till exempel se alla släktvapen. Nu är de ganska skadade så det är svårt att se exakt vad de föreställer. Här kan man också se något intressant. Det här är en fot till en gammal doppfunt. Det kan vara en 1100-1200-tals doppfunt. Och den här har man faktiskt hittat nedgrävd ute på kyrkogården. För det finns en nyare doppfunt från 1900-talet. Det är ett familjevapen. Och då kan vi ju se där att om vi ser där familjevapnet ser ut, så kan vi ju se här att det är Hogenskild Bjelke, sa vad han hette, va? Ja. Efternamn. Att det är deras familjevapen. Här har vi den nya doppfunten och den är från 1900-talet. Det kan man liksom se på när det är modernare. Här har vi nu sakristian. Den har en hjärna. Och här inne är det faktiskt också ett kryssvalv. Sakristian är ju inte då från 1100-talet utan den byggdes senare. Här kan ni se en gravsten. Och här under ligger en gammal präst som har tjänstgjort här. Han måste ha varit väldigt omtyckt eftersom man valde att bevara honom inne på hans kontor. Vilket sakristian var, prästens kontor. Nils Stenhammar. Padre Winnerstedt. Här är en dörr. Och den går upp till predikstolen. Och Kalle kan bara få filma upp där. Så, men som ni ser så är den ganska liten. Jag vill gå upp. Ja. Och den här dörren går ju att haspa från utsidan så... Du kan ju vara kvar där för att försöka. Ja, får komma ner. Just. Får bara titta lite. Har du koll på det här? Varför man har timglas i sand? Det var väldigt fint. Alltså, det var för att hålla tiden. Så... När man predikar? Ja, de höll på hur länge som helst. Ja, det är fascinerande alltså. Nu har man pratat för länge. Nu måste gudstjänsten fortsätta. Så det har man ju de flesta kyrkor. Ibland har de gått sönder. Man ska inte pilla på dem. För glaset är ganska tunt. Mm. Då går vi upp på läktaren. Och kollar på orgen. Som är lite speciell här. Och så ska vi se om Kalle kan få spela på den också. Så då öppnar vi den här dörren. Åh, här var det en trätrapp. Det är lite läskigt att vara kyrkomusiker här i Ekebyborna. Får gå in i ett mörk. Här kan vi nu direkt då se bälgen och där. Och det har faktiskt varit så att det flyttade man in en gång i tiden i tornet. För att få mer utrymme här uppe. För man minskade ner läktaren lite. Men sen har man flyttat ut den igen. Och här är spelbordet då till orgen. Det sitter på sidan. Inte framför som de ofta gör. Men det är ju bra för då kan ju kantorn liksom se ner på folk istället för att ha den här backspegeln som jag har visat förut. Då ska jag bara, innan jag tittar på den här så... Eller ska vi... Ja, vi kör nu. Ja, jag måste bara gå ner och tvätta händerna. Ja. Det måste man göra innan man tar den. Man ska alltid tvätta händerna. Vilken intressant. Det känns liksom som att det är för en liten kantor. Ja, det är en liten kantor som kan sitta så här och spela. Man får en sån där. Eller så får man liksom, man får benen är nästan i vägen, knäna är liksom, man får liksom
sitta så här. Du ska ha fötterna där nere. Ja, men det är ändå liksom... Kan visa här att de här hörs ju när man trycker på fotpedalen. Ja, de är ju sammankopplade nu. Ja, men det är så där med den då. Vi behöver ju inte, man kan ju lyssna igenom stämman, men det är kanske onödigt. Nej. Vad sa vi, att det var en Per Sjölin-orgel från 1906 var det väl då? Ja. Mm. Som ju renoverats och liksom modifierats lite sedan dess, men i princip liksom intakt. Det finns inte så många kvar som är intakta. Nej. Vi kan visa hur den ser ut på framsidan. Jag tror att de flesta piporna är spelbara. Ja. Tror du också, eller hur? Det är nog fasadpiporna, ja. Ja, precis. Den är väldigt, väldigt liten. Mm. Och den är ju alltså över 200 år gammal. Ja, hissande. Och så finns det ett konstigt räcke då, som vi inte vet vad det är till för. Det är lite såhär finlandsfärja. Ja, just det. Det är kallt och måste hålla sig. Men om det blåser kallt liksom. Ja. Ja, nu får vi rappa på det. Det är alltid jag som sinkar och semester på tid. Men Maud blir orolig om vi inte kommer hem och äter lunch. Så, nu är vi ju på... Oj. Jag var ju lukt i taket, så kallade i taket. Aj! Här är vi uppe nu på första våningen i tornet. Och här där vi gick vi in till läktaren. Och det här är som ett litet rum. Och det finns ett till likadant rum bredvid. Som kallas Birgittas kammare, eller Birgittas bönekammare. Här sägs det att Heliga Birgitta bodde ett tag när de höll på att renovera Ulvåsa slott som hon och hennes man ägde. Och det är ju spartanskt och sådär. Det såg ju säkert inte ut så här på den tiden. De hade väl säkert någon form av möbler. Men det var inte helt ovanligt att de här äldre tornen användes som övernattning eller som någon form av hotellliknande verksamhet. Till exempel Bjällbo kyrka, så kanske ni vet att Birger Jarls, om det var svärmor eller mamma. Någon av dem i alla fall. Det kan ni kommentera om ni vet om det var svärmor eller mamma. Någon av dem bodde i alla fall i Bjällbo kyrkas torn. Men här har man i alla fall gjort ordning. Med ett altare. Och kors. Och det finns bänkar. Så man kan ha enkla andakter eller bönestunder här. Mm. Det finns ju faktiskt fönster och lite stolar. Ja, alltså man... Då ska man väl kunna bo här. Ja. Man blir sugen på att flytta in. Mm. Man tänker sig 14, 15, 1600-tal så var det här kanske lyxigt. Ja. Här så finns det nu en uppgång. Och det är till tornet. Och här får man inte vandra upp hur som helst. Och börja äga ej tillträde. Nu jobbar vi här i kyrkan så vi får gå upp där. Ska vi inte titta bara lite här? Vad är det här nyttigt? Har du kikat in här? Det är nog gamla författningen. Aha. Här ligger något hemligt dokument. Ja, författningar. Det är ju en favorit. Okej, vi går upp. Vi går upp. Här är nu en stentrapp.
Upps. Precis där kändes det lite så här. Oj, den var lite shaky. Den har spruckit. Ja. Det här var lite annorlunda det här tornet. Jag tror inte det var väldigt öppet. Det är mycket glas här ser det ut att vara. Jaha, det har nog blåst. Kan det blåst sönder? Ja, det har blåst sönder. Oj. Vi ser att de har lagat. Och det här är ju som sagt vad tornet är från 1100-talet. Men man ser att det är väldigt rimligt ändå. Och högt i tak och... Det förvarar sig lite saker som det oftast gör. Om det finns en röd dörr så måste man ju öppna den. Det kan ju vara något otäckt också. Åh, wow. Oh, gud vad kallt det är. Nej, det var ett helt tomt utehimmel. Oj, kan man gå in? Ja. Jättekallt. Mm. Jättekallt. Att det är så stor skillnad på värmen här. I tornet och i själva taket. Det är golv va? Lys ner känns. Ja. Som att du bara kliver ner i isoleringen. Den här vinden ser ju inte ut som jag trodde den skulle se ut. Vi är ju över långhuset nu. Och ni kanske minns Hageby Höga och Ask kyrka. Den var ju så nästan som ett upp- och nedvänt skepp. Här har man ju gjort om taket. Och man var faktiskt tvungen på 1600-talet att göra om taket. För att då brann kyrkan. Blixten slog ner i kyrkan och tornets huvud, allt trä där, brann upp och taket brann upp. Men man hade ju på 1400-talet valvslagit kyrkan, vilket faktiskt skyddade själva kyrkan. Så det var bara taket som brann upp, det här ni ser över oss. Och där under klarade sig på grund av valven. Så taket är ju från 1600-talet. Men det har nog faktiskt renoverats någon gång senare för det ser lite nyare ut. Det är synd då att vi kan inte se valven tyvärr för de har lagt ett trägolv över och sen isolering. Mm. Ja, det var ju svårt att se här på vinden men ja, men här är ju någonting. Jaha. Okej. Okej. Ja, så här ser vinden ut nu då. Om ni undrar det. Det är ett litet fönster längst bort. Och man kan ju se här att det är ganska gammalt just på grund av att de har ju satt ganska stora stenar där i väggen. Så. Här har vi klockorna. Här har vi en stor klocka. Laudate Dominum. Och så nu är det en ny klocka. Kanske inte så det är sakerna. Här har vi också små söta fönster som du ser. Och titta här, kan vi se spåntaket. Idag är det en riktigt förhastig fin dag. Kan man se våra små bilar står där nere här också. Ramlar inte ut nu Emma. Nej, det får inte vara på tak. ser ni vad förhastigt och fint där? Titta vilken utsikt det är där. Vad gör man i den här? Varför är den... Liksom jag har ingen aning. Det ser ut som en bur. Man kanske lyfter upp saker. Att man skickar ut den där. Och sen så om man typ... Ja, alltså den har ju... Kan det vara så att man transporterar klockor i den där eller någonting? Kan det vara så? Man är nästan för tung. Att man lyfter i... Ja. Det måste vara någonting man tog upp hit och sen inte orkar ta ner igen. Ja. Eller takspår kanske? Ja, precis. Det kan det säkert vara. Precis. Man lyfter upp den där. Ja. Full med takspår. Ja.
Här ser vi ovantiden av klockorna. M och Olssons, M och O Olssons klockgjuteri Ystad. Ja, kan vi gå upp längre? Ja, alltså det finns ju en stege här. Så jag tänker att det måste gå upp längre. Här nu så ser vi ju, den här kyrkan har ju en konkav tornhuv, precis som Askkyrka. Vi kan se här att själva tornmurningen slutar här. Det är ganska bred murning. Där borta hörnet har vi också en jättestor bikupa. Oj. Så här nu är det trä här över som vilar på tornet. Och det blir ofta de här, den här tornhuven har som spier. Då ser det ofta ut lite som en plockepinn sen när man kommer upp. Den här. Ja. Det är så snor den. Nej, men det är nog en lykta. Ja, det är det. Eller? Kan du ta bort toppen eller? Nej. Jo. Mm. Fast det är som ett spjäll där. Mm. Om någon kan tala om för Emma vad det här är, så får ni gärna höra av er. Är det en lykta eller är det en liten kamin? Det finns ju inget ställe man kan stoppa in en skorsten liksom. Jag tror typiskt att det är något, det måste vara något man eldar i, eller hur? Att det kommer att sluta nu. Ja, precis. Ja, men titta, det är en sån. Titta, ja! Ja. Det borde vi förstått. Mm. Det är en liten värmekabin alltså. Mm. Den var jättefin. Det här var så dåligt utrymmen ifrån Ekebyborna. Jag heter Emma. Jag heter Karl. Och nästa gång så kommer vi vara i Björkhälla kyrka.